We in a place called Youth Culture Zone, so sound culture zone, who let us play a bit louder than usual in town. And for artists and DJs and musicians, it's a privilege to have that here because it's the only one in Sweden. There's 3 in Europe, 1 in France as well, 1 in Germany, and the third one is in Malmö. ده heter på arabisk nästan samma föreningen شارع الجمعيات. Ja, och de alla här jobbar för att hjälpa varandra. Ja, och köpa några saker från den här Orient Food. Ja, och alltid, eller köpa bröd från Abu Ali, köpa bröd också från Naznaz. Jag jobbar med Niklas som jobbar här på NGBG. Jag kan hjälpa honom när vi går till affären i Föreningsgatan som tolkar arabisk. Det finns några människor de känner kan inte prata svenska. Därför jag promenerar med honom. Vi alltid brukar att prata med fest. Det finns en stor fest du ska göra i 2 september. Och jag ger det till människor som uppgifter på den fest. Till exempel du ska börja klockan 12 till klockan 12 på natten. Vi ska stänga gatan på fredagskvällen. De alla snälla och de säger till Niklas välkommen och vi ska hjälpa till honom och ska öppna alla affärer. Ja, men Norrgängsbergsgatan betyder sjukt mycket faktiskt. Mer nu. På något sätt är det ännu viktigare än vad det var förr i tiden. Den här friheten att kunna ha en studio, kunna komma dit vilken tid som helst på dygnet, spela jättehög musik, testa grejer och sådär liksom. Det har betytt för min egen del. Jag sångar själv och släpper musik också liksom. Och ja, men 90% av alla mina låtar jag har släppt är inspelade här på gatan liksom. NGBG har visat sig vara en väldigt bra samlingsplats för alla kreativa människor inom, ja, för mig då tänker jag främst musik, men säkert andra delar också. Och jag känner att det är ett väldigt trevligt community som är väldigt välkomnande för allt och alla, där alla har en lika plats, vilket jag uppskattar och värderar väldigt mycket med NGBG. För mig betyder NGBG mycket frihet. Det är en samlingspunkt för personer i Malmö. Det spelar ingen roll varifrån du kommer, vilket land eller liksom, sexuell läggning. Det är fritt och det är öppet. Och framförallt så är det väldigt multikulturellt. Vilket jag tycker är bland det viktigaste som finns just nu. Det är en kreativ mötesplats. Det är god mat, det är musik, det är konst. Och det är så mycket inspiration och glädje på en och samma dag. Så att för mig är det är synd att det bara är en gång om året. Jag tycker, alltså det betyder jättemycket. Det betyder jättemycket för kulturlivet, tror jag. För det öppnar möjlighet för en massa band att spela. Och att just den här tanken att alla ska få spela. Det är ingen som sitter och väljer ut band. Det känns som raka motsatsen till Malmöfestivalen för mig. Så att här får alla vara med. Det jag sysslar med är så okommersiellt liksom. Så jag har knappt möjlighet att spela någon annanstans än... Alltså, det är inga klubbar knappt som vill att man ska komma släpandes med ett soundsystem och spela bas och alla spritflaskorna trillar ner liksom. Det gillar inte de. Men här har man alltid kunnat göra det och folk har liksom gillat den grejen. Vad betyder NGBG för mig? Men det betyder allt faktiskt, någonstans. Jag har till och med bosatt mig precis här, här bakom, bara för att ha nära.
Det blev ett nytt Malmö på något sätt för mig. Nytt sätt att se på saker och samarbeta, få utlopp för mina idéer och träffa folk för första gången i mitt liv som tänkte som jag, som hade liknande mål och intressen överhuvudtaget. Jo, jag tycker det är bara, man ser att alla är välkomna. Barn, små barn, vuxna ser man som kommer hit, och det är det som är unikt med NGBV, tycker jag. För att alla, vilken ålder som helst kan känna sig detta med plats med olika arrangemang de gör och olika aktiviteter de kör här. NGBG för mig betyder världens roligaste gatufestival som har blivit ett kärt återseende varje år. Det är massa små initiativ, det är massa enskilda bokare, enskilda föreningar. Det finns en väldigt bred representation och det känns verkligen som att det är en gatufest och det är gräsrötterna som talar. Och just det här också att alla ska få vara med och att det är så här att vi ska sitta som någon slags jury som väljer ut vilka band som är stora nog att liksom få spela och sådär. Tycker jag är väldigt sympatiskt. Man kommer tidigt och man går hem sent. Det finns så otroligt mycket att titta på. Och man blir lite nästan förvånad ibland av hur mycket Malmö har att ge. Alltså det är liksom att man samlar alla på ett och samma ställen och så inser man att oj, fanns allt det här i Malmö, men jag kanske inte har sett allting. Egentligen är det ett stort organiserat kaos, men det är välorganiserat. Alltså det funkar och jag gillar det. It start from zero and it start growing, continuing growing. So we have a mentality in Million Vibes. If the door is closed, we pass through the window, and we do that in the culture. When they don't want to open the doors, we will make it work anyway, because we're passionate and we don't give up. Det är viktigt att NGBG och liknande finns liksom. För annars blir det också, alltså vad ska annars folk kunna testa nya grejer och testa ny kultur liksom. Ja, det måste ju kunna finnas någonstans där man kan experimentera och leka och inte behöva vara ett visst speciellt, ja men jag vet inte, det här kommersiella som ska passa in i ett visst fack liksom. Så, ja. Innan, jag tror, inte 100%, men jag tror det blir kaos. Men nu, mycket bra. Det blir olika, annorlunda. Allt är bra, finns träd, finns gran, finns positiv människor, finns tvättbil, finns livs, finns restaurang. Jag tror det är bättre att blanda mycket för att komma många människor för att bli mycket bra den gatan till alla.